Fyra 33 eller 24 36. Läs ekvationen utan miniräknare står där. Innan jag löser den, inte läser. När jag löser dem, kommer ni ihåg den här nu då? A är lika med 10 upphöjt till LG. A, alltså de är lika. Eller A är lika med E upphöjt till LNA. Så till exempel jag har 2 är lika med ELN2. Eller 2 är lika med 10 upphöjt till log 2. Enligt definitionen då. Okej, nu kanske är vi redo att räkna. Ska vi ta A? Har vi LN? X är lika med 4 LN2. Vi kanske kan använda den här lagen, så har vi LN av 2 upphöjt till 4. Eller LN av, vad blir det? 16. Så LN av X. Tar vi E till båda, så har vi X är lika med 16. Enligt den här definitionen då. Så. Naturligtvis ni kan kontrollera ett svar. Så ln av 16 är lika med 4 ln av 2. Så har vi ln av 2 upphöjt till 4. Det är också ln av 16. Så de är lika. Ska vi titta på b. Ser b till oss. Ln av x är lika med ln av 10, och därmed ln av 10, och därmed ln av 10. Det vill säga ln 10 är vår gemensam faktor, så har vi 1 plus 1 plus 1. För er bara att se, men ni kan naturligtvis ni kan göra så här ln av 10. Eller ni har ln av 10 upphöjt till 3. Så ln av x. Tar vi e till båda som bas, så får vi x är lika med 1000. Eller 10 upphöjt till 3. Eller 1000 om ni vill. Då tar vi c. Ser c. 2 ln av x är lika med ln 25. Så har vi ln av x upphöjt till 2 är lika med ln av 25. Eller 5 upphöjt till 2 också. Det kan ni skriva, därför 25 är också 5 upphöjt till 2. Så får vi båda led. Med basen e så har vi x upphöjt till 2 är lika med 5 upphöjt till 2. Det vill säga x är lika med 5. Ni kan ta roten ur båda. Ska vi ta d nu då, här, nu då uppe istället, så har vi ln av x uttryck med, nej, 8, så uttryck med x. 8 så uttryck med x är lika med 0. Så har vi tar e direkt på båda, så har vi 8 så uttryck med x är lika med, den här blir 1, så så har vi, om vi subtraherar båda led med 8, så får vi negativ x är lika med negativ 7, eller x är lika med 7. Så. Det är kanske lite konstigt på något sätt. Ni får inte multiplicera in ln. Det går inte att göra så här. Alltså multiplicera in så. Det går inte. Därför ln är en funktion. Det är inte ett tal.